Jag heter Jessica Dahlqvist, är 27 år gammal och jag är civilingenjör inom design och produktframtagning. Idag jobbar jag som mekanikkonstruktör på Saabs affärsområde Electronic Defense Systems som är ett försvars- och säkerhetsföretag. Jag själv jobbar med flygburna radarvarningenheter till nästa generations Gripen-flygplan. Det som är utmaningen i mitt jobb är att få ihop det här tredimensionella pusslet på en väldigt begränsad volym i flygplanet. Jag gick utbildningen inom design och produktframtagning för att det var en väldigt kreativ teknisk utbildning och även innehöll många produktframtagningsprojekt. Så jag tyckte det var kul att man fick lära sig mycket om hela produktframtagningsprocessen från idé till en färdig produkt. Utbildningen är ju en väldigt intensiv period där man prövas på många olika sätt. Men eftersom man är med så många likasinnade som har samma mål och ambitioner som man själv så tar man sig igenom de här jobbiga momenten mycket lättare. En vanlig dag på jobbet den kan typiskt börja med ett statusmöte där teamet som man jobbar i går igenom vad alla jobbar på just nu, vad vi ska göra framöver och om någon behöver stöttning eller så. Sen kan vi typiskt ha någon brainstorming för att ta fram nya koncept som vi sen modellerar upp och också detaljkonstruerar i vårt 3D-program. Det bästa med att vara ingenjör är ändå att man får vara med i teknikens framkant och faktiskt utveckla framtiden. Det känns bra att veta att mitt jobb bidrar till att både människor och samhällen kan känna sig säkrare framöver.